Tjena! Tjena! Hej! Vem har vi här? Jonathan Jannik Norén heter jag. Hur gammal är du? 24 år gammal är jag. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte sjunga Overjoyed med Stevie Wonder. Over time I've been building my castle of love. Just for two, though you never knew you were my reason. I've come much too far Jonathan, det här hej, det är musikalteater med en gång för mig där. Kan du bara släppa det på direkt? Okay. För det är stendött där, det har ingenting med modern musik att göra. Sorry. Det känns bara intressant. Okay. Får jag börja om? Ta den från början igen. Då gör jag det. Avspänt, naturligt. Over time I've been building my castle of love. Just for two, though you never knew you were my reason. I've come much too far for you now to say. Okej, stopp där. Nu får du en chans att sjunga en modern låt 2015, R&B, pop, vilken du vill. En låt som känns nu och sjunger på ditt sätt. Feel my way through the darkness, guided by a beaten heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. Said I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, it's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. Jag kan inte säga nej till dig. Så här är det, Jonathan, att jag skulle inte kört över Laila Anders så mycket som jag hade gjort. Jag hade inte plockat ner det två gånger här och bett dig sjunga något annat, Steve. Och inte varför jag trodde på det, för jag hör hur jävla grymt bra du sjunger. Kan du jobba på de här grejerna? Så tycker jag absolut att du förtjänar en plats som slutavision. Jag lovar. Vad säger Laila? Och jag säger ja. Ja, du ser. Du får tre ja med dig. Yes! Hem och jobba nu. Det ska jag, det ska jag. Wipe that queen out of your face. Ful är du inte. Det ska jag. Det är hans kommentar, ja, men jag tyckte det var kul. Hörni, tack så mycket. Tack, hej.